Jaha. Menlösa barns dag. Eller som det numera heter, värnlösa barns dag. Och här står vi vid en bensinmack i Bordeaux. Ja. Jag lider av en ganska grav hörselnedsättning. Jag sitter i sen flygandet igår. Men jag hör min egen röst i alla fall fortfarande. Vi har ätit frukost på hotellet och nu är vi på väg för att se vad den här staden har att erbjuda. 11 grader varmt så här långt. Ska bli 17 påstås. Det känns ganska lovande. Ja, kan du säga något på franska? Mais oui. Je parle très bien français. Ja, se. Det kommer gå bra. Målsättningen för dagen är att kanske i alla fall dricka vin innan vi går lägga oss. Det är en ganska lyxsam målbild. Man ska inte sikta så högt så här i början.